tillbaka och det har hänt massor sen jag medverkade sist 2014. Och ni kunde följa min graviditet med Livia. Och här ligger hon lilla skrittan. En väldigt mörk liten bebis. Lik mamma. Hon fyllde 2 år nu i torsdag, så att det har hänt massor sen dess. Vi köpte hus för 1 år sedan. Jag har börjat skolan. Jag har startat ett bolag. Den 18 mars är vi beräknade att få en till liten bebis. Och det var en riktigt hoppsam bebis, som man brukar säga. För det var inte alls en planerad graviditet, utan det var ett tillfälle mellan preventivmedelsbyte. Så jag kan inte rekommendera de här apparna som säger att man har säkra perioder, för att det blev en bebis i alla fall. Men vi är i alla fall jätteglada för det nu. Men det var en omställning till en början. Och jag kände mig väldigt tveksam till ifall det här skulle bli bra eller ifall jag ens ville. I och med att jag har så mycket och haft så otroligt mycket sista tiden. Och kände att kommer jag nu bli sittandes 1 år till hemma. Och liksom få det största delen av ansvaret. Och att dra det stora lasset och skjuta upp mina drömmar och framtidsplaner ytterligare. Men efter att ha pratat igenom och kommit överens om att vi faktiskt ska splitta på föräldraledigheten den här gången. Och att jag inte kommer behöva välja bort det som jag vill göra. Så kändes det som, då kändes det bra. Och då kändes jag väldigt trygg i att ge mig in i det här igen. Jag är gravid i vecka 18 plus 0 idag. Så att jag har gått 18 fulla veckor och går in i vecka 19. Vi ska på rutinultraljud den 24 oktober. Så det är inte alls långt kvar. Vi har varit på kubb som vi valde att göra. Och allting såg jättebra ut. Och det var en liten frisk baby som det såg ut. Som sprattlade och jag vet inte vad den gjorde där inne. Så det var jättemysigt och spännande att se. Annars så mår jag bra. Jag hade jättemycket huvudvärk i början av graviditeten. Jag som aldrig haft migrän eller problem med huvudvärk höll på att dö. Alltså det sprängde och jag visste inte vad jag skulle ta vägen. Jag tänkte snart blir jag blir galen. Jag ringde vårdcentralen men de hade ingen tid. Så levde jag mer eller mindre på Alvedon är det man får äta som jag åt. Och försökte sova och sova och vila. För att jag blev helt slut av huvudvärken. Utöver det så har jag inte haft något större problem den här gången. Jag hade sjukt mycket cravings på toastkagen första tiden. Så att jag ville ha det hela tiden och lagade det från grunden typ hela tiden. Men annars så Det är ganska svårt att få i mig något nu överlag. Alltså jag måste ha det som jag är sugen på, annars så får jag inte i mig det. Och det blir också ganska jobbigt, för man kan inte direkt planera. Så här, idag så ska vi äta det och imorgon ska vi äta det. Utan jag vill ha det som jag blir sugen på där och då. Vi har beställt barnvagn. Det gjorde vi igår. Så att nu är den på väg, hoppas jag. Var det blev får ni däremot gissa er fram. Så ska jag avslöja det kanske nästa veckas avsnitt. Annars så har vi faktiskt inte handlat så mycket. Vi handlade en hel del när jag plussade. Eller jag handlade för att det är så himla roligt då. Och då var jag jättesugen på att shoppa massa. Men just nu så har jag liksom inte haft någon så här sug på att boa som jag haft med de andra. Men det hade jag inte med Livia heller, utan det var väldigt där det kom på slutet. Så jag tror det handlar om att man har så otroligt mycket annat att tänka på. Både barn och jobb och skola, och att fokus liksom ligger där. Jag minns med Angelica och med Matilde som var första och andra barnet. Då hade man ju bebisrummet klart i vecka 20. Alltså då var allting färdigt. Det var uppbäddat och det var uppmonterat. Och man hade handlat hur mycket som helst. Men nu är det så här, vi tar det som det kommer. För man vet någonstans att det hinns med. Och även, jag menar, Livi hon sover fortfarande mellan oss. Så att jag menar, vi har inget bråttom med att montera någon spjälsäng, känner jag. Det är ju snarare att hon ska
börja sova i egen säng som jag känner mer stress av i sådana fall. Ja, det är väl typ allt som är just nu. Och det är jätteroligt att vara tillbaka i kanalen. Och jag hoppas att ni vill följa mig, oss, under de här veckorna, den här resans gång. Och ni får jättegärna lämna en kommentar så ska jag svara. Och sen såklart gilla. Så här ser magen ut i vecka 18 plus 0. Alltså när jag går in i vecka 19. Den är väldigt stor och rund, känns det som. Men det är också fjärde barnet. Så att, det här ser kulen ut. Det är verkligen en liten fotboll, eller en liten stor fotboll. Men det är jättemysigt.